Hejsan, Tobbe här. Det är den 9 augusti och jag ska ta en titt på S&P 500 och vi tittar nu i 5-minutersgrafen. Vi ser att indexet inledde uppåt med ett gap som sen fortsatte upp till precis på punkten när i stort sett 1700-nivån. Där tog säljarna över, tryckte ner kursen ner till 1688, 1688 någonting 532. Och sen fick vi återigen ett nytt test utav köparna kom tillbaka och tog sig upp hela vägen upp till 1700 igen, och där tog det stopp och sen vände det ner lite smått på slutet. Vi fick en stängning på 1697, alltså precis strax under den viktiga 1700 dollars nivån. Hur ser det ut i dagsgrafen? Jo, vi ser att vi har den här stigande stödlinjen. Kursen har varit nere nu 2 dagar i rad, testat av 20 dagars glidande medelvärde och vänt upp bägge gångerna då. Som det ser ut nu så bevakar jag på ovansidan 1710 och på nedsidan så bevakar jag den här nivån som vi har här nere vid 1676. Och däremellan förväntar jag mig att det kommer bli en ganska slagig rörelse och det kommer nog vara svårt att lyckas med både långa och korta positioner tills vi vet om vi ska få en topp här uppe eller om vi ska få en vändning neråt, om optimismen ska avta eller om vi ska få ett utbrott upp över 1710, 1712 och sen ytterligare en uppgång upp mot de här motståndsområdena som finns lite högre upp då. Ett utbrott upp över 1710, 1712. Självklart så ligger det gott om stoppar här uppe som kan trigga en fortsatt uppgång. Och vi ska företrädesvis titta efter långa positioner eftersom vi har en väldigt positiv stigande trend både på lång, medellång och kort sikt, och då ska vi inte fundera över att ta positioner i någon annan riktning. Men däremot så ser vi att avståndet ner till primärtrenden nu har blivit lite väl stort. Och tittar vi på avståndet så här så ser vi att väldigt ofta när vi har haft så här stort avstånd ner till primärtrenden så har vi fått rekyler och risken är ganska stor för att vi får det även nu. Men man måste skilja på, och tyvärr så är det en hel del som inte gör det. Man måste skilja på en varningssignal och en säljsignal. Vi har ingen säljsignal. Den första mjuka säljsignalen den får vi om den här nivån 1676 punkteras. Det är därför jag har markerat den lite fetare blå. Det är först där vi får en säljsignal. Varningssignaler det får vi hela tiden på vägen upp i en stigande trend. Men det är som sagt först när det övergår i en konkret säljsignal som vi ens ska börja fundera på att navigera för nedgång. Men vi har haft en väldigt lång ihållande uppgångsperiod och mycket är överköpt för tillfället och vi har negativa divergenser, dålig bredd, förhållandevis små volymer i samband med uppgångsfaserna och för få aktier som deltar i uppgångarna. Därför så ska vi vara försiktiga med att ta nya positioner för uppgång för tillfället.